Hej och välkomna till Let's Play Dragon Age Inquisition avsnitt 25. Jag heter Hanna och det här är Softsol. Ni ser alla de här små questmarksen. Det är brev som vi ska hitta. Tydligen. Vad var det för någonting? One less Venatori. They may come from the same place, but there's a world of difference between the Venatori and most people from Twinter. Dorian wants a particular group of Venatori mages. Okej, men det här, det är roligt. Det är roligt när det är ens lagkamrater som ber om vissa uppgifter. Jag måste väl göra den där för Josephine, hon bad mig om någonting. Som väl inte var så viktigt i sammanhanget vi befinner oss i med det här kriget och så. Men jag förväntar mig att hon kanske blir lite mer mottaglig hos flört. Om jag hjälper henne lite. Du, skjut inte på mig. Bort! Och så ställer vi oss högt uppe. Sådär. Där bakom står en mage som håller på och grejer. Haha. Undrar om det här räknas, det borde ju räknas som att man... Jag får ju en bonus som jag står över fienden. With Dorian. 1 av 3. Måste han vara med alltså? På riktigt? Eller räknas det där? Marshal Proug sent a patrol out in the hopes of reclaiming the Riverside Garrison. No word has been heard since. Vad är det här då? Det är typ rakt fram lite häråt. Nu är det så där igen att jag liksom har där borta en rift. Tappat bort lite grann huvudorsaken till att jag är här. Det här problemet har jag nästan alltid i såna här spel. Och själva problemet är då alltså att jaha, han hoppade baklänges, så bra. Vart är mina lagkamrater? Jo, problemet är att man får så mycket att göra att man glömmer bort vad det är man ska syssla med. Han blev svart. Alltså jag tror han blev lite kall. Nu var han lite sådär. Nej, just det, jag har ju fått en ny... Jag har fått en ny ability som jag glömt bort. Den här, leaping shot. Jag tror att det är... När folk... Nu ska vi testa nästa gång någon som kommer nära. Vart är alla? Jag ser ingen. Här kommer någon. Eller? Jag måste vänta där. Men jag tänkte, alltså det är ju här riften är. Se? Så dålig strategi var det inte. Här kom Vivian. Vart är alla? Vad händer? Hur många sådana här vågor är det? Vivian blev genomskinlig precis så där. Kommer ni ihåg den här riften i det här ökenområdet som också höll på så här? Den blev liksom aldrig klar. Och så dog vi. Och sen så sket vi den därifrån. Ja, och det är vi. Ni som tittar på det här och jag, det är vi. Ni är precis lika delaktiga i de här besluten som jag tar. Eller är det så att man måste... Det känns väldigt konstigt på alla sätt och vis att det inte blir klart.
nervös när det blir så här gröna grejer bakom mig. Aj. Oj, vänta. Jag kan. Ha! Sorry. Såg ni? Okej, nu är det uppenbarligen någon form av boss här. Vad är det? Revenant. Det har vi väl aldrig sett förut, va? Har vi det? Jag tror det. Vi måste skjuta ihjäl den här. Jag tror att den filar den där. Eller någonting sånt där. Den har ju dessutom inget liv. Ser ni det? Det här blåa är liksom bara en sköld. Oj då, det är någon som är dött. Fan, du använd det där. Disrupt. Jag har en stark känsla av att vi behöver ta igen den. Stänga riktigt. Det kanske är som någon slags vakt. Typ. Som att det är en portal till demonvärlden och portalen har en vakt. Eller? Vi unlockade i alla fall lite sen så vi kan läsa om Revenant. Där borta är något som gömmer sig också. Nej, hon dog nu. Var det alla? Nu! Nej, okej, jag tyckte bara att det var text, men det var nog question. Ja! Close speed drift! Okej, det är ingen bugg. De kan vara så här långa. Snyggt. Okej. How do you stand the Skyhold stables? They're quiet. I like having time to myself. I can't imagine finding quiet time in that stall. Men du är så jävla picklig, Cassandra. They're not horses. They're dung monsters with hooves and tails. Okej, jag gillar verkligen inte henne, men hon är bra att ha. Vilmontevelan was the first settlement humans established in the Dales following the victory of the Exalted March. Soldiers were the earliest residents of the village. In 221 Glory, Sister Amity, champion of the Exalted March, laid the foundation stones of the village chantry in a symbolic gesture. The building's construction was completed in 222. Laying aside her sword and bow, Sister Amity took on the task of leading Vilmontevelan's flock, becoming a revered Mother Amity. She served the Maker for over 40 years, ministering to both residents of the Dales and the many pilgrims to the historic site. Revered Mother Amity died peacefully in her sleep in 264. Her ashes are interred in the chantry's vault, where dozens of pilgrims still come each year to pay their respects. Ska vi läsa om den här Revenant också? Arcane Archers R. Här kanske? Nej. Här kanske? Ja, Revenant. An entire unit of men, all slain by one creature. I didn't believe it at first, your perfection, but it appears that it is so. We have a survivor, and while at first I thought his rantings pure exaggeration, it appears to be no simple skeleton. Their descriptions of the creature's abilities were eerily similar to those our brothers at Marna's Pell encountered almost an age ago, when men pulled through the air to skewer themselves on the creature's blade, and attacks so quick that it was able to assault multiple opponents at once. Know your perfection. What we have here is indeed a revenant and nothing less. A revenant is a corpse possessed by a demon of pride or of desire, making it among the most powerful possessed opponents one can face. Many possess spells, but most are armed and armored and prefer the use of their martial talents. They are weak against physical attacks, but regenerate quickly. Det var mer än jag visste. And commonly use telekinesis to pull opponents into melee range should they try to flee. Revenants also have the ability to strike multiple opponents surrounding them, stay at range if possible, and strike quickly. That is the only way to take such a creature down. Tycker jag att vi klarade det förvånansvärt väl. Tycker inte ni det? Varför blinkar här? Du ser visst kartan alltså. Det finns ju en till landmark här borta. Den ska vi ta. Oh yes.
Memorials of the Second Exalted March, Triumph of the Light. Remember the triumph over the profane. Sister Amity led the march to the river Tenasir, where stood shrines to the elven gods. These she struck down. Standing upon the banks, she sang the chant of light. Andraste's word had come to the dales and delivered them from wickedness. Åh, vad snällt att ni prackade på alverna en annan religion. Jag älskar sånt. Holding established camps, a clan of Dalish will find the Dalish camp. Den tycker jag att vi gör, för den känns... Jag tycker den är intressant helt enkelt. Kan vi springa ut härifrån först? Jag hoppas att man kan prata med dem, att man liksom kan komma överens om någonting. Istället för att de alltid ska vara så jäkla... Oj, jävlar vad snabb han var! Hej, duktigast! Kom igen! Vilken obehaglig scarecrow. Min häst är väldigt duktig på att leka stridsvagn. Han kan rulla fram precis vart som helst, överallt. Men han kan inte hoppa. Det är en arbetshäst, inte en dressyr eller hopphäst. Kan göra mindre skutt. Okej. Jag vet inte. Känns som att kanske inte det... Nej! Skjut inte på min häst. Din lille jävel. Demon sniper. Du, ska vi outsnipa varandra eller? Jag tror att jag är lite bättre än dig på det. Jag kan till och med stå här och bara ta ner dig med mina vanliga pilar. Hur dålig du är då. Man skulle ta och använda den här. Ja. Fort gick det. Bowstring. Freeman Captain. Du kan inte skjuta genom väggar, Torbjörn. Hur mycket du än vill där så kommer inte det funka. Så. Måste du göra någonting här eller? Kan det räcka så? Nej, jag ska hitta det där Dalish campet. Det blir avsnitt 25s mission. Find the Dalish camp. Ja, du. Vi kanske skulle skjuta ihjäl honom först. Förlåt hästen. Jag kommer försvinna nu. Ingen reagerar förrän han ramlar ner i marken, tror du det? Okej. Blackbow eller vad det heter. Blackwall. Blackwall är det. Visa nu dina nya skills. Titta vilken duktig häst som äter gräs. Ja. Och flydde inte. Det slogs. Var ska vi? Där kan vi strida över bergen. Tro. Nej, ingen behöver get ready. Ja. Jag gillar att det är någon som pratar vars ord blir översatta men som tja, ursäkta, där. Jag tycker ändå att min häst är ganska orädd. Demons are coming closer. They're coming closer. Hide of waiting. Hide of waiting. Could use an air right. Det är exakt samma sak. The demons are getting closer. Tired of waiting around. Så. Halin Suhal. Det är elfs. Där är det va? Hej. Looks like you need help. Va? Jaha. Jaha. Åh nej. Akta min häst. Hör du? Jag måste döda min häst. Hörni. Han bara står där. Men
Men hörni, kan vi skjuta? Han är fast frusen i den. Han är skräckslagen. Han är så rädd att han har frusit i tiden och rörde han lite på sig. Han rör faktiskt benen i väldigt mycket slow motion. Oj. Hålla på in. The dead should stay dead, wouldn't you say, friend? Seems to be a lot of trouble in these parts. That's putting it mildly. The war has stopped, but now the dead are walking. Funny though. I've been watching these undead and they seem focused on the Shem armies. As if, well, why wouldn't someone want to kill humans, huh? Still, poor fools. I must be going. Snygg båge. Very well. Be safe. Ja, be safe you too. Friend. Veridium, det är säkert bra. Torbjörns fingerstyrka är inte att leka med. Jag tänker på att han kan dra ur stenarter ur berget. Jag tänker att det inte är så långt kvar till det här campet. Det ser ut som att den liksom blir större och större nu. Det är därför jag inte plockar fram hästen. Här är det vargar. Ganska många sådana faktiskt. Nu slår alla på lite olika vargar igen. Du behöver inte... Har du? Okej. Du. Ja, men om... Vänta nu. Nu ska vi se. Vem har minst? Den där har minst. Då tar du den. Och då hjälper du till på den. Och du hjälper till på den. Och du hjälper till på den. Och hur långt är du kvar? Du har jättelångt kvar till det. Men om jag använder någon slags... Om vi gör någon slags basic... Livid bodyguard. Shield wall. Challenge. Charging bull tar du på den då. Det blir nog bra. För om man gör de här grejerna som kombos, då får man mer fokus. Ja, det är inte ett skit. Okej, så. Nu har vi tagit ner en. Vem har minst sen? Den där har vi. Du tar den på den. Spirit Blade. Och samtidigt som du gör... Nej. Den där. Och du kanske... Nej. Och du kan inte göra någonting heller. Så. Ja, nu dog ju han. Men, ja. Jag vet inte, jag tänker. Ja. För jag har inte så himla många health potions heller. Vi gör så här, vi fortsätter och sen så får vi hoppas på det bästa helt enkelt. Och så hoppas vi på att vi blir kompisar med alverna, att de kan ge oss lite... Ja, jag vet. Men du... Alltså varför skjuter ni inte på samma target? Det blir galen! De är som simmar med för mycket fri vilja. Bara, men jag ska inte gå på nu, jag ska titta på TV. Bara, nej, det ska du inte. Och de bara, jo. Och så bara fortsätter det så här. Lut. Så. Så. Ska vi se om vi kan springa vidare här då. Kolla. De har båtar. Undrar om Torbjörn kan springa över det här vattnet utan att dö. Japp. Spindleweed. Tja. Skulle ni kunna tänka er kanske Keeper Haven? Här. Around at Hishan, my brother. Andra It's good to see another of the people in this place from which we all came. Still beautiful, isn't it? Even with scars left by the Shemlan War and all the troubles that followed. What troubles you, Horin? Where do I start, Delenn? The armies cause rock slides. They dig ditches that trip the Halla and destroy the Arabels, making passage impossible. Precisely when the clan needs him most. My first, Tavin,
defies my wishes and mounts an excursion to the Emerald Graves. And now, I've learned that the grounds of Far Balanaris are infested by angry spirits from the beyond. I can deal with that for you. Stay alert, Dylan. Spirits are dangerous, and be mindful of the resting places of our dead. Our Balanaris is sacred ground. Dareth Shiral, Dylan. Alltså, Torbjörn, man skulle inte kunna räkna Torbjörn så pålitlig. Han säger att han ska göra så himla mycket och så ska göra så himla lite Nethara, brother. av det. May I ask, traveling these plains, have you come across a golden Halla? I fear No. human soldiers may kill her. If she would only draw close, I could gain her trust. I could protect her. Den Never som heard of a golden Halla. I'm not surprised. Only a few Halla keepers know the legend. We call her Hanel Gillen, the Pathfinder. In times of great need, she comes to show us the way. Why do you think soldiers hunt your Halla? Pelts and horns sell for gold in Shem markets, I hear. And if they were golden. Dareth Shiral. Dareth Shiral på dig med. Tjena. Nissa. Elkanan, stores are so low. You seem troubled. It's nothing. Just our stores. With the Shem War and the demons, replenishing them has been difficult. For one, we're almost out of herbs, and we lack materials to repair the Aravals. I don't even remember. There's so much we're missing. It's all written in my ledger. Read Nissas ledger, är den där. Här. There's so much. It's all written in the ledger. Spindleweeds getting scars. Jag har spindleweed, You jag kan få brought det. supplies. If you could store them in that chest, I would be grateful. Ja, visst. Vilken chest? Vilken chest? Huh? Okej, vi läser den här slängen. Jude, god of the craft. We dedicate all our crafts to June, for it is he who taught the people to bend the branches of trees to make our bows, and to fashion coverings of furs and iron bark. Without June, would we have the arable or the harnesses for our Halla? When the people were young, we wandered the forests without purpose. We drank from streams and ate the berries and nuts that we could find. We did not hunt, for we had no bows. We were nothing, for we had no knowledge of spinning or needlecraft. We shivered in the cold nights and went hungry through the winters. Though the winters, when all the world has covered in ice and snow. Then Silas the hearth keeper came and gave us fire and taught us how to feed it with wood. June taught us how to fashion bows and arrows and knives so that we could hunt. We learned to cook the flesh of the creatures we hunted over Silas' fire, and we learned to clothe ourselves in their furs and skins, and the people were no longer cold or hungry. Nissa, kan du... You brought supplies. If you could store them in that chest, I would be grateful. Är inte det här en chest? Nej, det är det inte. Okej. Vad säger du då? You are the one they called the Herald of Andraste. That's me. I've heard so much about you and your Inquisition. There's talk even amongst the Dalish. Ah, talk. What do they say exactly? Good things, I think. A few hope this is a sign of change for our people. Real change. If it's true, I want to be a part of it. You want to join the Inquisition? It won't happen. Keeper Howin won't allow it. He doesn't trust anything to do with the Chantry or Andraste. Jag förstår det. I could try to convince your keeper. You could try. I'll take my leave. Master Taniel. Andaran Atishan? You were the craftsman here? Yes, darling. Ironbark, leather and such, as I'm sure you know. I'm afraid I cannot trade with you. You are one of the people, but we do not know or trust your Inquisition. In time, perhaps. Ja, visst. Jag hade ändå inte tänkt att sälja något eller köpa något. Mithil, the great protector. Elgarnan had defeated his father, the sun, and all was covered in darkness. Pleased with himself,
Elgarnan sought to console his mother, the earth, by replacing all that the sun had destroyed. But the earth knew that without the sun nothing could grow. She whispered to Elgarnan this truth, and pleaded with him to release his father. But Elgarnan's pride was great, and his vengeance was terrible, and he refused. It was at this moment that Mythal walked out of the sea, of the earth's tears, and onto the land. She placed her hand on Elgarnan's brow, and at her touch he grew calm and knew that his anger had led him astray. Humbled, Elgarnan went to the place where the sun was buried and spoke to him. Elgarnan said he would release the sun if the sun promised to be gentle and to return to the earth each night. The sun, feeling remorse at what he had done, agreed. And so the sun rose again in the sky and shone his golden light upon the earth. Elgarnan and Mythal, with the help of the earth and the sun, brought back to life all these wondrous things that the sun had destroyed, and they grew and thrived. And that night, when the sun had gone to sleep, Mythal gathered the glowing earth around his bed, and formed it into a sphere to be placed in the sky, a pale reflection of the sun's true glory. Fast travel. Där är chesten. Elgarnan, the All-Father. Long ago, when time itself was young, the only things in existence were the sun and the land. The sun, curious about the land, bowed his head close to her body, and Elgarnan was born in the place where they touched. The sun and the land loved Elgarnan greatly, for he was beautiful and clever. As a gift to Elgarnan, the land brought forth great birds, and beasts of sky and forest, and all manner of wonderful green things. Elgarnan loved his mother's gifts, and praised them highly, and walked amongst them often. The sun, looking down upon the fruitful land, saw the joy that Elgarnan took in her works, and grew jealous. Out of spite, he shone his face full upon all the creatures the earth had created, and burned them all to ashes. The land cracked and split from bitterness and pain, and cried salt tears for the loss of all she had brought. The pool of tears cried for the land became the ocean, and the cracks in her body the first rivers and streams. Elgarnan was furious at what his father had done and vowed vengeance. He lifted himself into the sky and wrestled with the sun, determined to defeat him. They fought for an eternity, and eventually the sun grew weak, while Elgarnan's rage was unabated. Eventually, Elgarnan threw the sun down from the sky and buried him in a deep abyss created by the land's sorrow. With the sun gone, the world had covered in shadow, and all that remained in the sky were the reminders of Elgarnan's battle with his father, drops of the sun's lifeblood, which twinkled and shivered in the darkness. Det låter typ som en förklaring av ett vulkanutbrott typ. Who's Valerie? My brother. He's been sullen for a while because the keeper chose another as his apprentice. He thinks it's a slight, but it isn't. He just wasn't ready. Keeper Howen wants him to wait. Then he took off 3 nights ago on his own. I don't know what he was thinking. The keeper sent hunters to search, but they never found a trace. Mathal's mercy. If anything's happened. Jag har tappat bort min bror, min syster, min svärdotter. Så, Danish favor +1. Varsågoda! Harold, you return. One of your clan wishes to join the Inquisition. Athalanas. Did he say that? Masaranis. But I cannot allow it. You may be Dalish, but your Inquisition is human. I will not let Lorena leave with you. Not when I'm uncertain of your intentions. Dareth Sharau, Dalen. Vilken övertalningsförmåga. Han sa liksom inte ett ord. Greetings to you. Vad är det här då? A well-stocked camp. Ska läsa i Legend igen. Running out of elfruit for salves. Dareth Sharau. Ja, hur springer vi här emellan? Someone took canine leather without my permission. If I find out who. Kan jag placea det? Nej. Ska jag fråga? Du? Aneth Ara, Herald. Nej. I'll take my leave. Hon kan ju hata. It is always a pleasure to greet one of our own. Do you have anything to trade?
The Keeper has forbidden trade with strangers we cannot trust. Please understand. Jo, men jag tänkte bara så här på... Okej, vi frågar väl henne då. Vi har blivit av med You läder. brought supplies. If you could store them in that chest, I would be grateful. Jaha. Jaha. Hur länge kan man hålla på med det här då? We need more iron to repair the arrows. Sure. Växte inte det? Eller? I wish we had some great bear fur nights are getting cold. Det tror jag inte att vi har. Jag tror inte att vi har slagit så mycket björn. Precis. Gött. Men vi gjorde några stycken i alla fall. Får vi ta med honom nu då? You return. Nej. Dareth Shirel. Dareth Shirel put at you too. Okej. Here lies the abyss. The Grey Wardens are using but I speak with advisor. Den här kan vi faktiskt göra nu. Inte den. Och den kan vi göra. Då kanske vi helt enkelt skulle åka tillbaks. Tror ni? Så får vi åka tillbaks hit någon annan gång om det skulle vara så. Ser vi. Jag har jättemycket att göra här. Vi kommer väl tillbaks, eller hur? Så där, ja. Grejen är så här. Den här gången tänker jag inte prata med alla. Jag tänker prata med Josephine. När jag ändå går in till... Looking good. Not good enough, but good. We've stopped losing at least. Hej Josephine! What did he do with the last batch of letters? Lord Varric was building a small model boat from them when I left. Låter sånt som Varric skulle göra. What do the people make of us? We've gathered many favors among the nobility. They will be gently reminded of this. Any visiting dignitaries I should watch out for? Sir Griffith of Denerim, a most distinguished knight of the realm. He's defeated darkspawn, slain demons, chased down abominations. Just don't ask him about it over dinner. He spares no detail. Jaha. War room. Vänta lite. Nu ska vi se här. Kan vi... Nej. Jag tänkte att... jag vet ju. The inner circle. Här! Den här! Josephine's messengers have been murdered. Den. Val Royo ska vi till. När vi är klara med War room och War table och där. Då ska vi se här. Vi var väl här borta, var inte det? Report ready. Our shipment of resources from the western approach has arrived. Paragon's Luster of Deep Mushroom. Nice. Tack. The less investigate ancient laboratory. The less said about that place, the better. It is done. The tools are enclosed. Let the sands have the place now. Fisher. Majesty's Ice Staff. Tack. Då ska vi se. Var ligger... ursäkta. Nu... Där. Kan vi inte bara få titta på kartan en gång? Jag letar efter den här A Battalion for Sarah and Bearchill. Den tycker jag att vi ska göra. Commander, we have verified Sarah's claims about Bearchill. Several displacements of refugees were deliberate in what appears to be an attempt to destabilize land claims. While there would be no direct gain for involving the Inquisition, increasing our presence could have unexpected results. In any case, it is a trivial matter to divert troops to march through the city. Hon bad oss om det, så a retinue of our best will make it function. Inquisitor. Do it. Vart var vi? Storm Coast. It was unusual. Is he always so blunt? Yes. Nej,
vi får göra så här. Vi går ut och så kollar vi på kartan. Det var ju, vi hittade ju någon sån här gammal... vi låste upp... Aha, jag är så bra på att förklara. World map. Vi var Exalted Plains var vi. Eller... Ja. Och den ligger där. Bra. Då vet jag. Inte helt lätt att se områdena på den där War Table-kartan. Plus att man ska ha koll på vilken, om det är Ferelden eller Orley vi är i. Här. Den här kan vara nog va? Gain access. Fast det här är en sån grej. Den vill jag inte ha. If it was abandoned when we arrived, who named this place Skyhold? Solus says Skitsamma. it changed hands so many times the original builders can't be traced. I read the House of Armitage once built a fortress in the vicinity 5 ages ago, but the records are lost. Okay. The Exalted Plains are an excellent source of the herb rashvine, and there are still several viridium mines in operation, though convincing the locals to return to work might not be easy. Now that a camp is established in the region, Inquisition forces can search for these resources and send them back to Skyhold. Rashvine is common but useful. We should gather what we can. Send our forces to find whatever is safest to collect. Let's see what we have. Lite samma sak. Eller den här. Nej. Men hur ska jag kunna veta vilken som är min? Kan jag titta på mina? Nej, det kan jag inte. How are the rescue efforts? Have they found Make anyone contact alive? in the Emerald Excavation Reef. is slow, So we've been as contacted you by a can imagine. Fairbanks who says vi skulle till Val Royo, eller hur? Ser vi den? Här är den. Här. Hit. Här. Den här då. Excerpts from Rector's reports. Do you know the sign? A triangle, point down, 2 wavy lines through it. A lookout spotted it in chalk on a ruined wall close to one of our outposts. A cursory inquiry into the symbol has revealed nothing. Archivists are still looking. Argent thinks she saw the symbol or something very like it scrawled in a ledger that belonged to the Comtesse de Bayard. A sweep was done as you ordered. Almost every outpost of ours have been marked in this manner. Many believe we are being watched. To what end, we do not know. I could follow up on Argan's lead. The Comtesse de Bayard is reclusive and has remained steadfastly neutral in all matters, but I'm certain I can find some way to gain her cooperation. Inquisitor? Inquisitor. Okej, men då åker vi liksom. Vi åker dit och sen avslutar vi. Here lies the abyss. Adamant Fortress has withstood countless darkspawn attacks without falling. The Grey Wardens defend its walls and legendary warriors. To prevent Warden Commander Clarel from raising an army of demons, Inquisition forces will need siege engines powerful enough to breach Adamant's defenses. Recommended levels 12 to 15. Jag är level 11, det är bara en level under. Adamant Fortress has stood against the Darkspawn since the time of the Second Blight. Fortunately for us, that means it was built before the age of modern siege equipment. A good trebuchet will do major damage to those ancient walls. And thanks to our Lady Ambassador... Lady Cyril of Jadar was pleased to lend the Inquisition her sabers. They've already delivered the trebuchets. Nice. That is the good news. And the bad news? Arimond called the ritual at the western approach a test. He may already be raising his army of demons in the fortress. The Inquisition forces can breach the gate, but if the Wardens already have their demons... I found records of Adamant's construction. There are choke points we can use to limit the field of battle. That's good. We may not be able to defeat them outright. But if we cut off reinforcements, we can carve you a path to Warden Commander Clarel. Det låter bra. Sounds like our best option. It'll be hard fought, no way around it. But we'll get that gate open. It's also possible that some wardens may be sympathetic to our cause. The warriors may be willing to listen to reason, though I doubt they will turn against Clarel directly. The mages, however, are slaves to Corypheus. They will fight to the death. We've built the siege engines and readied our forces, Inquisitor. Give the word, and we march on Adamant. Okej.
Då kör vi. Och vi ska ha med oss hur skiter i Cassandra en gång. Vivienne ska vi i alla fall ha med. Blackball är väl ganska bra och Cole säger vi. Confirm. Och med det... Vi kan inte spara. Okej, då fortsätter vi en liten stund till. Den här gången hann jag inte säga att vi avslutar. Tja. Pull back! They're through! All right, Inquisitor. You have your way in. Best make use of it. We'll keep the main host of demons occupied for as long as we can. I'll be fine. Just keep the men safe. We'll do what we have to, Inquisitor. Warden Stroud will guard your back. Hawk is with our soldiers on the battlements. He's assisting them until you arrive. There's too much resistance on the walls. Our men on the ladders can't get a foothold. If you can clear out the enemies on the battlements, we'll cover your advance. Och där avslutar vi episoden mitt i kriget. Jag är Hanna, det här är Softsol. Glöm inte att klicka på gilla, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det så bra. Hej då.